5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om en minut. Om cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i VFMans andra avdelning. Bäst inledare 5, Max Majo, som enkelt tar hand om täten. Det bakom nummer 6, Star Quality, följde där av nummer 1, Conny Rainbow, 4, Alfonso. Men det är 5, Max Majo, som är i täten här i ingången till den första svängen. Noterar galopp längre ner för nummer 2, Frankie Boy Kullers. Då har vi nummer 6, Star Quality, på väg mot täten här i utgången av svängen. Bit ner i andra spår till nummer 4, Alfonso. Väg upp för att passera 500 meter, 5, Max Majo följer i rygg på ledaren. 500 meters passering på kilometertiden är en 18,5. Lugn fart där framme med 6, Star Quality i täten. 5, Max Majo följer i rygg på ledaren. 3 på inne nummer 1, Conny Rainbow. Först i andra spår 4, Alfonso. Andra ytter 8, Grottmaja. Tredje ytter 3, Sture SC. Invändigt 9, Gucci Buco. 10, Gripen SS. Där bakom nummer 12, Starlight ML. Och nummer 7, Diego Di Quattro. Fortsatt lugn fart där framme när vi kommer ur svängen, på väg upp för att passera 1000 meter strax. Med nummer 6, Star Quality, som har dämpat till 1:21,5. Strax ut på slutrundan då nummer 6, Star Quality, som leder med nummer 5, Max Majo, i ryggen. Först i andra spår där finns nummer 4, Alfonso. Tvåa i andra spår, nummer 1, Conny Rainbow. Fram som trea på innerspår då nummer 9, Gucci Buco. Följt av nummer 10, Gripen SS, som är där invändigt. Då provar vi tredje nummer 3, Sture SC. Har med sig nummer 12, Starlight ML, 7, Diego Di Quattro. Vi har de här med dryga 600 meter hem. Vi har där framme nummer 6, Star Quality, som leder med 4, Alfonso, på utsidan. Som tvåa i andra spår, nummer 1, Conny Rainbow. Fram via tredje nummer 3, Sture SC. Har med sig nummer 12, Starlight ML, som är på gång där bakom. Det är när vi kommer här med 350 meter kvar. 6, Star Quality, följt av nummer 5, Max Majo, som provar att följa nummer 6, Star Quality, här vid upploppets början. Kommer här med 6, Star Quality, och 5, Max Majo, långt ner till 12, Starlight ML. Nummer 6, Star Quality, har några längre ner till nummer 5, Max Majo. Har det hela under fullständig kontroll här med 100 meter kvar. Nummer 12, Starlight ML, följer det bakom liksom 5, Max Majo. Men det är 6, Star Quality. Starlight ML och 3, nummer 5, Max Majo. Ordningsföljden 6, 12 och 5.
Star Quality är uppförd av Lars Nilsson och Maria Mårtensson Nilsson. Äger gör Lars Nilsson och Ronny Gunnarsson. Billy Svedlund tränar och körde till segern, segertiden 19:07. Hederspris till segrande hästs ägare. Här kommer ytterligare en Svedlund, Billy i förnamn den här gången. Star Quality som vinner. Kastar du en orolig blick där, Billy, mot hästen eller vad var det? Nej, jag tittar bara och ser hur han beter sig. Det är så jäkla cool här inne på banan och hela dagen idag. Jag har varit lite nervös av sig, har jag upplevt de gångerna jag har varit inne och kört jobb på banan. Men det verkar vara en bra tävlingshäst. Ja, det var ju första starten för dig det här. Vad har du fått för uppfattning? Väldigt fin häst tycker jag. Och, ja, som jag sa till ägaren här lite strax före julet. Jag tror fan att han har vuxit trots att han är så pass gammal. Va? Och det börjar kännas som att han är färdig först nu. Loppet idag, odramatiskt såg det ut från sidan. Hur upplevde du det? Det var liksom som att du, vi provar lite här, 300 kvar i alla fall. Ja, jag ville se hur han betedde sig, men där fick jag väl bara svar på det jag har känt. Han är väldigt sällskapssjuk, för sista 50 gick det ju inte fort, utan han sprang och vände. Då var han ju hemma. Det var han ju visserligen, så det kanske är en bra egenskap. Så kan det vara, grattis. Tack så mycket. Billy Svedlund som vinner med nyförvärvet. Första starten i Billys regi alltså, och segern till Star Quality.